Hej allesammans och välkomna till idag. Idag ska vi prata om Beauty Acts julkollektion. Och för er som inte vet vad Beauty Act är, så är Beauty Act det märket som på Kix har ersatt Kix Beauty sedan ett år tillbaka. Julkollektionen består av lite penslar, en jättefin ögonskuggspalett, kräm highlighter, någonting som kan vara en setting powder eller en loose highlighter. Jag tror mer, för det står Hydra Sheer, som också deras vanliga translucent heter, loose glow powder i två färger. Och jag har också lite läppstift utöver de här sakerna som är i julkollektionen, för jag tror att det är hela julkollektionen. I really hope so. Utöver det så har jag hela två stycken foundation. Jag har deras näst senaste släpp som är 24 hour all wear complexion foundation. Men den här tror jag på. Det här är Renew Balm Serum Foundation. I think that's good. Så jag har bland annat dem också, så jag är jättetaggad på. En av dem kommer vi testa, kanske båda, I don't know. Jag har också deras Hydrogel Grip Primer, som tydligen ska vara en dupe på min ultimata favorit ifrån Milk, alltså deras Hydro Grip. Jag har också lite av deras nya hudvård. Alltså jag har så mycket roligt. Så full face utav Beauty Act idag. De sakerna som jag inte har nya använder jag andra saker från Beauty Act. Så nu tycker jag att vi hoppar in direkt på ögonen och testar den här ögonskuggspaletten. Innan vi pratar insidan utav den här kollektionen, alltså guld. Det här är så juligt, jag älskar, älskar, älskar att alla grejer har rött och guld på utsidan på kartongerna. Men att produkterna inte är för juliga på insidan så här. För att det är så svårt att använda dem året runt, och tycker jag motiverar det, men kolla den här drömmen. Alltså det här är allt jag älskar. De här varma röda tonerna som jag älskar. Lite lila, lite grönt. Alltså det här är en så himla fin julkollektion. Jag tror aldrig att Kix Beauty Act, Color Reveal och Kix brukade ha jättefina julkollektioner. Ingenting har någonsin varit så här fint, och jag älskar det här guldiga. Och jätte, jättefin grej. Den enda penseln tror jag som är till eller till ögonen är Essential Crease Brush. Och den kommer då också i den här guldröda förpackningen. Ska vi se. Ooh, they made it. Oh my god. Penseln är alltså också i guld och den ser jättebra ut. Jag ska bara se. Den här ser mycket lovande ut. Så utöver det kommer jag komplettera med mina vanliga penslar, vad jag nu har rent liksom. Men jättefin. Det här är alltså Beauty Acts Essential Crease Brush. Gud vad roligt. Alla penslar jag testat ifrån Beauty Act är supertrevliga. Jag kommer att bli så varm i den här tröjan. Det var så kallt när jag började. Och nu är det redan så varmt. Men innan jag bara hoppar in i den här lilla ögonskuggs... vad heter det? Tutorialen tänkte säga, men att vi testar ögonskuggan. Så har jag lite hudvård. Och hudvård kan ju inte jag, som ni förstår, ge någon recension på idag. Men jag tänkte i alla fall att vi kunde prata om dem, för jag är väldigt, väldigt taggad. Den här kommer jag inte testa nu, men det här är deras Glow Renew Night Lab Mask. Och de här Night Lab maskarna är ju så himla trevliga. Alltså det här är vitamin C, AHA och PHA. Jag hade tänkt att börja med den videon med den här på, men jag glömde helt bort det. Jag har duschat, tvättat ansiktet så redan, så jag pallar inte hålla på. Men de har bland annat släppt ett soft filter glow cream som jag är hella excited på. Och en glow prime CC eye cream. Så de här tänkte jag att vi skulle... oj, jag släppte upp den här kartongen. Jag tänkte att vi skulle applicera de här nu under tiden som... under tiden som ögonskuggan... eller som de här får sjunka in då. Under tiden som ögonskuggan läggs på ögonen. Åh, kolla konsistensen. Såg ni när jag öppnade den? Kolla nu. Oj, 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 så god. Det här luktar inte så mycket faktiskt. Mer, mindre än vad jag trodde. Jag gör så här, för locket ska jag inte ha kvar i den ändå nu när jag öppnat den. Ska vi se, jag tar lite till. Jag har alltså inte smörjt in mitt ansikte än. Jag har tvättat det och så. Låt oss se. Brightening priming effect. Vitamin C. Det är en väldigt, väldigt lätt... oj, kolla lystern. Är det bara min kamera? Nej. Det är det inte. Jag har lagt det lite, lite bryngelé, så jag undviker mina bryn lite grann. Okej, okay, wow, den här känns gelkonsistens men ändå rik. Jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva det. Och jag har fått en jättefin lyster i huden som inte har någonting med skimmer att göra, ingenting. Som sagt, jag kan inte göra så jättemycket mer än att visa den. Det står bara lightweight face cream designed to provide an instant and all around glow. 100%. 100% också ett väldigt genuint glow tycker jag. Alltså med andra ord inte ett glow som är såhär bara wow du har highlighter på det, utan ett väldigt, som sagt, snällt glow. I like that. Kan inte säga något mer än att den är trevlig. Sen är det också ögonkrämen, det blir samma sak där. Det här är som brightening eye cream.
som ska hjälpa till med color correcting. Den här är jag lite rädd för. Superfin. Super. Älskar alla BeautyAct produkt förpackningar. Jag tycker de är så fina. Jag har andra ögonprodukter ifrån BeautyAct också. Bara klia lite här. Och de ser likadant. Jag pruttade ut lite där. Det går bra. Jag tar ut igen. Åh, kall den här applikatorn är. Som sagt, jag sa ju det precis nu när jag började. Jag hoppas att jag inte klippte bort det. Jag gillar inte att massera in så jättemycket de här. Det är jättegött och det kan du göra. Det är väldigt kylande, men alltså den var iskall nu. Och det var inte så skönt. För det är så kallt här inne. Men alltså wow. Jag hoppas att jag är glad över att concealer. Vi ska inte testa ny concealer idag. Utan concealer är en produkt som jag har använt jättemycket. Jag har faktiskt tagit slut på en hel tub det här året som BeautyAct har funnits. Det är en av de första lanseringarna som de gjorde, men vi pratar mer om concealer sen. Så jag kan säkert ge kanske lite mer av en uppmaning med den. Jag ska säga att den känns väldigt, väldigt lätt och tunn. Jag vet inte om jag tycker att den är så jätteljusreflekterande. Jag har en grej av min spegel som jag skulle kunna ta bort. Det är en, den här sitter ni liksom när jag typ Instagram storyar. Ja, den är kanske lite ljusreflekterande. Jag sitter ju framför otroligt starka lampor när jag filmar. Så jag vet inte om jag ser det så jättemycket här, men it looks nice och min hud känns nice. Så jag får se helt enkelt med de här hudvårdsprodukterna, men väldigt, väldigt lovande. Och jag har gillat jättemycket av BeautyAct hudvård. Så vi får se helt enkelt. Nu ska vi gå vidare till, åh gud vad len min hud är. Den är jättelen och härligt återfuktad. I think I like that. Nu ska vi gå över till ögonskuggan då. Och jag har en ögonskuggsbas ifrån BeautyAct. Men jag valde med flit att inte använda den för att jag inte använt den så jättemycket på senaste. Jag tyckte om den, men det var ingenting superspeciellt tycker jag. Men jag vill veta hur skuggorna verkligen ser ut på mitt öga. Så jag kommer använda min favoritögonskuggsbas som ni har sett 1000 gånger. Revolution Eye Base. Jag tror att det är det enda som inte kommer vara BeautyAct. Möjligtvis att jag inte har någon av BeautyAct mascaror igång. Och jag går inte och öppnar en helt ny bara för den här videon när jag har så många mascaror igång. Men jag ska applicera ögonskuggsbasen och så börjar vi testa ögonskuggan. I'm so excited. Jag ska använda den här från BeautyAct sen. Jag har mer penslar till ögonen från BeautyAct. Det här är en som jag använt mycket tidigare. Det är Buffing Blending Brush. Den kan vi också använda om vi behöver. Men tyvärr så, jag var i Stockholm. När jag spelade in den här videon så har jag precis varit i Stockholm nästan hela förra veckan. Och jag hade faktiskt med mig ganska många utav BeautyAct penslar då. Och de är helt enkelt smutsiga. Så penslar kommer jag säkert variera lite. Men ni ska ju få höra hur de här är givetvis. Den här är så himla mjuk. Det här är så svårt. Det är en jättefin komponerad ögonskuggspalett tycker jag. Mycket som händer men ändå lätt att göra lux tycker jag. Älskar hur mycket matta versus hur mycket skimrigare det är. Jag vet bara inte riktigt var jag ska börja. Jag vill ju testa det här gröna men jag undrar om ni blir sura då. Om ni vill se de andra, men jag kör. Jag kör den gröna hörni. Jag gör det bara. Låt oss. Jag börjar applicera den här, gud vad fin. Den här mörkt gröna matta med en platt men ändå fluffig pensel i ytterkanten av mitt öga. Jag tror faktiskt, nu vet inte jag riktigt vad jag har gjort för lux i alla de här videorna som har kommit och gått här nu. Men vi kör, jag älskar ju ett half cut crease, jag gör det idag också. Jag känner verkligen att jag behöver komma in i grooven och spela in vanliga videor igen. Och då gör jag allting som jag tycker är roligt. Och så kommer jag hinna glömma bort allting igen under semestern och julen. Nu går jag över till den penseln som faktiskt var med i kittet då. Och det här är Essential Crease Brush som ser mycket lovande ut. Väldigt, väldigt fluffig. Jag tar lite extra produkt på penseln. Åh, den här är jättebekväm att hålla i. Den är också jättefin och ser ut att blända skuggorna väl. Ingenting negativt att säga om det här. En bra basic, och basic är bra när det kommer till ögonskuggpenslar tycker jag. En bra basic, blända ut fluffig skugga i creaset. I like that. Det här blev sjukt grungy, sjukt fort. Jag vet inte, I'm not mad about it. Nu är bara frågan vad som kommer gå bäst ihop med den här. Jag tror att jag tar den här lite, eller vågar den här? Nej, jag tar en till sån här BeautyAct pensel. Och den här har jag använt massor. Det här är deras 205. Och sen tar jag tar den här ljusbruna här. Oj, ni ser ju ingenting. Den här ljusbruna tar jag. Och bländar ut hela creaset upp till.
förra penseln, förra skuggan. Och sen så går jag bara över locket och lägger majoriteten av färgen och bländar upp den här. Så kommer den gröna fortfarande att poppa och vara huvudfokusen och inte den bruna. Platt pensel, ögonskuggsbas på handen. Och det här kan man absolut inte göra när man pratar. Jag försöker ibland och det blir alltid dåligt. Så kommer jag att skära ut ett half cut crease. Du kan gå ut hur långt och hur kort du vill, men jag gillar lite mer än halva locket. Och sen blända ut det. Jag tog bort överflöd under ögonen nu för att jag ville se, jag tyckte att den lurade min shape lite grann. Att jag blev lite distraherad av det när jag skulle se till att de är jämna. Och det var inte mycket som har ramlat ner. Och det är inte en dealbreaker tycker jag, men jag tycker att det var en schysst grej. Sen torkar jag bara av den här klibbiga penseln lite grann så att det inte är så mycket där på. Sen klappar jag över kanten, det brukar jag också göra med mitt finger. Nu bara, den här är så mörk så då kommer jag få mörkt precis överallt. Perfekt. Det gröna på den stora fluffiga penseln, jag lägger den inåt och klappar försiktigt. Det här behöver inte vara perfekt någonstans. För att jag ska ju lägga skimmer nu på locket. Men jag vill bara att det ska vara så att det stannar kvar mörkt här ute, att jag inte skär ut allting för långt ut. Alltså wow, det här kommer bli så bra. Så bra. Jag vet inte riktigt vad jag vill göra. Jag vill i alla fall testa den här gröna skimriga också. Så jag kommer börja med den. Och packa på lite grann här. De är inte så jätteskimriga tror jag. Det ser inte ut som att det liksom är, oj. Som att det är världens, oj dock. Vilken fin grön. Oj, oj, oj. Jag tar tillbaka allt det jag precis sa. Det är liksom inte världens mest intensiva skimmer. Men i all ärlighet, om ni tänker efter på vad ni gillar för look. Alla behöver liksom inte vara crazy, du vet. Som att man har hällt liquid gold på ögonen. Det är ju skitfint. Men det är inte alltid den looken jag vill ha i alla fall. Och när man har gjort en sotning så här så får det gärna vara kvar och vara liksom lite grunge. I love that for us. Det här var en jättefin grön. Att bara blända ut den gröna i creaset och sen den här på locket skulle vara hur fint som helst. I am doing that soon. For show. Nu var frågan. Jag önskar att det fanns en som bara en skugga i den här som bara var så här mycket ljusare än de andra. Det är det enda jag saknade. Det behövde inte vara en champagne. Det behöver inte vara någonting typiskt ni vet. Ljust. Men bara någonting lite ljusare. Nu tror jag att jag ska ta den här som är lite mer bruna. Eftersom det matchar här uppe. Och lägger jag väl liksom någonting som poppar mitt half cut grit på insidan. Som sagt, skimren är jättefina. Men det här är för mig perfekt när man gör så här lite mörkare, sotigare. Man inte behöver att allting poppar liksom som en crazy person överallt. Men de är liksom inte, skimren är snällare som jag blända ut här lite. Den ska få lite mer brunt på insidan. Det känns som att det har försvunnit lite när jag skar ut cut creaset. Det känns som att de matta har de verkligen gjort super super bra. Alltså så så fina. De skimriga är ganska mesiga. Och det behöver inte alltid vara någonting negativt. Absolut inte. Men jag gillar ändå något lite mer. Med det sagt, skimrarna är superfina. Men det är ingenting. Gillar ni färgerna så kommer ni att gilla paletten liksom. För att det är en jättefin palett. Nu jag tycker ändå att jag har testat 4 av 9 skuggor. Är det 9? Ja. Och jag tycker alltså, jag gillar den. Jag gör verkligen det. Vill ni se? Nu, det står ju faktiskt nummer här bak. Då har jag använt. Och nej, jag lär mig aldrig det här. Jag har använt då Let It Shine. Och sen In The Shadow. Och sen har jag använt Dinner O'Clock och After Dark. Och den är riktigt, riktigt fin. Jag har ingen, jag har suttit och tittat här på mitt bord nu. Bland alla mina mascaror, för de har jag alltid framme på mitt bord. Jag har ingen mascara från Beauty Act, så jag kommer använda den mascaran som jag håller på att testa just nu. Och det är LH Cosmetics senaste släpp faktiskt. När jag spelar in den här så är jag inte ens riktigt säker på att de har släppt den. När ni ser den här videon så har den definitivt gjort det. Men det här är Infinity Power Lash i soft volume. Supertrevlig. Riktigt svart, sitter jättefint och har väldigt separerande och gör fransarna väldigt långa. Så jag sätter på den här och jag tror kanske ett par fransar. Det gillar jag att ha till något lite mer sotat. Och sen ska vi fortsätta testa Beauty Act. Så
Så, jag tog på mig ett par fransar också. Jag tänkte jag skulle visa att jag redan lagt i lite bryngelé. Det här är också en grej från Beauty Act som jag tycker jättemycket om. Det här är Beauty Act Microblading Brow Brush. För det första så har den en jättelång spoolie som är väldigt så här smal, så den är väldigt tacksam att borsta igenom sina bryn med. Älskar den sidan, men den här sidan har som små hål, så tanken är att man liksom ska kunna göra brush strokes. Men den här är så trevlig att fylla i brynen med eller göra en eyeliner med eller någonting. Superbra tips ifrån Beauty Act. Nu ska vi fortsätta då. Preppat huden, allting är bra. Nu ska vi använda Hydra Gel Grip Primer. I'm excited. Det här är alltså då en full grip effekt som ska balansera sebumproduktionen och återfukta. Med andra ord, rent krasst så borde den här passa till varenda människa på planeten. Och jag tycker att Hydra Grip ifrån Milk är livets primer. Jag älskar, jag tar ut två pumpar där. Jag älskar, oj, den är väldigt lik konsistensen. Jag älskar allting med den och jag hoppas att den här är lika bra. Spontant så är den inte lika kladdig. Men den känns inte silikonig alls. Och det är bra när det kommer till en, okej, nu börjar den bli kladdig. När man liksom jobbar in den. Jag kan ju typ inte, vad ska man säga, ge er så mycket recension på den här förutom, oj. Jag vet inte om ni hör. Jag hör i alla fall klibbel i klabbet. Men den här vill jag verkligen att ni ska se vad jag tycker om. Håll utkiken på en actual recension på denna, för att jag hoppas att ni ser, alltså den är så kladdig. I'm very excited. Jag har i alla fall sett riktigt grymma recensioner på den här. Och jag menar, Milk's Hydra Grip är ju inte billig. Så jag hade gärna köpt den här istället. Så det känns ju roligt. Den känns väldigt lovande. Känns inte tung, inte silikonig och väldigt klibbig. Och det är precis vad vi vill. Nu kommer vi till det här med foundation som jag har haft lite, jag har haft lite ångest. Jag hade hela tiden tänkt att jag skulle testa. Den här har jag fått hemskickad ifrån Beauty Act i massa färger. Det här är alltså 24 Hour All Wear Complexion Foundation. Den har 4 av 5 pluppar på coverage, så den ska ha ganska högt coverage. SPF 30, 24 Hour Lasting, Evens Complexion. Nu slänger jag i vägen färg, fuck det. Men, sen kom ju då den här. Och det här är bara en 2 på skalan coverage. Och jag tror att jag vill testa den här. Alla Beauty Act Foundations ser typ likadana ut, men... Alltså jag är så taggad på den här. Luminous Foundation ifrån Beauty Act är en av de bästa. Så budget Luminous Foundations, så är den shit bra. Jag har fått den här i 2 färger. Oj, det var ett ganska långt hopp mellan de två. Det är alltså 1C och 2W. Men eftersom det här är en lätt täckande foundation, så gör inte färgen riktigt lika mycket om du hittar en bra färgmatch bara, eller undertonsmatch. Men innan vi gör det så ska jag bara snabbt, eftersom det här är en lågtäckande foundation, så ska jag bara snabbt, det här är deras Spot Treatment Concealer. Den här är så bra. Och jag har den här i en färg som är plytte. Nu ska vi se, jag ska lägga ut lite här. För mörk för mig. Ni ser att den ser inte helt galen ut. Och jag tror att jag ska täcka lite, ni vet, under min foundation. Du ser att den blir lite mörkare än mig. Och det är för att jag inte vill att det ska ta någon fokus till blemmor. Och det är också därför som jag lägger den under foundation. Jag lägger ut den lite grann så här. Ungefär det jag vill ha. Jag tror att det bara är här på hakan. Alltså jag har varit makalös. Jag får alltid ganska mycket utbrott på käken. Längst till käken när jag har mens. Och sen pillar jag. Och pillar lite till. Och nu har det varit jättestressigt med att avsluta allting med kalendrarna. Och väldigt så stressigt att jag ska få allting gjort som jag ska få gjort innan vi ska åka på semester och så. Så jag har plockat. Och den här täcker så fint. Som sagt, det ser lite galet ut nu, men jag är helt övertygad om att det kommer att rätt till sig. Nu ska jag bara dra ner här lite så kan vi prata om färgen så länge. Jag vill att den här ska få lite chans på sig att torka. Så att det faktiskt ligger ett lager. Är man oljigare än vad jag är så himla torr så jag gör inte det. Men har man mer oljig hud, man behöver inte ens vara speciellt oljig, det är bara att jag är väldigt torr, så kan man lägga ett jättetunt lager med translucent powder. Och det är också, nu ska vi se vad jag lagt, det är också en av Beauty Acts absolut bästa produkter. Det här är Hydra Sheer Loose Setting Powder i translucent. Och då kan man sätta ett jättetunt lager innan, mellan foundation och concealer. Men min torra hud, I cannot do that. Så jag har de här 2 färgerna. Jag tror att jag ska, jag tar ut dem bredvid varandra så vi får se. Oj, den
C är väldigt, väldigt rosa. Men jag tror tyvärr att V är väldigt, väldigt... Den är väldigt, väldigt varm. Gud, jag tror att jag kanske får mixa den här helt. Det är en kall underton, en varm underton. Och den här är ett steg mörkare än den. Men vet ni vad, jag tror bara att jag får göra så här. Och hoppas att det blir helt ok. Det här var inte min färg, någon av dem. Men det är fine. Jag lägger ut den lite här. Åh, vi skulle ha pratat om en pensel först. Men jag lägger ut det här lite fort. Sen bara suger upp allting i min svamp. Så kan jag säkert blända ut det lite sen. Men så jag får bort det från handen. Men jag har också fått en pensel till det här. Jag har highlighter brush och powder brush till från julkollektionen. Men till de här två foundation så fick jag en full cover foundation brush. Och det är då till 24 hours sen. Och det här är touch up foundation brush. I nummer 120. Oj! Det var mycket mindre än vad jag trodde den skulle vara. Alltså mycket, mycket mindre. Men jag kör väl. Jag jobbar in den här. Den var verkligen liten. Men Beauty Act har supertrevliga penslar. Jag kommer inte dutta så mycket här nu en sekund på de här områdena jag har lagt concealer på. Utan jag väntar med dem lite. De här ihop, i och med att det här är en lätt täckande foundation, så blev färgerna, den blev okej. Inte mer än så, men jag kommer gå över med en svamp sen över där jag har concealat. Alltså jag gillade den här penseln. Jag trodde att den skulle kännas för liten. Men den jobbar in fint, det är som en liten kabuki liksom. Den jobbar in fint, det var lätt att komma ni vet så här mellan brynen. Okej, den här foundationen är så fin. Jag tror att jag måste blända ut den här concealern lite mer. För att den här foundationen har så låg täckning att den kommer inte kunna lägga sig över den här. Jag tror att jag tar bara jättelite till här av den rosa. Sen tar jag min svamp. Jag ska prata med om den där borsten snart. Jag vet bara inte om den här torkar ner riktigt. Så jag ska bara blända ut den så att den inte blir fläckig. Det är ju elakt om den blir fläckig för att jag är långsam. Men alltså wow, den här är så himla fin. Ska vi köra ett wear test idag kanske? Jag hade inte tänkt det, men det kanske ni vill ha. Det kan inte ni svara på, det måste jag ju bestämma nu när jag filmar. Men jag tänker att vi kör ett wear test. Ni kanske inte får världens längsta wear test, men ni får ett. Det tycker jag. Klockan är redan nämligen 11:30 typ. Ja, 11:30 är klockan. Jag håller fortfarande på att lära mig min kamera, jag hoppas att det ser bra ut, men färgen är inte perfekt, men jag har ju också en lite hög sån här dag, så det spelar kanske inte så jättestor roll. Och all ärlighet så ska jag inte ens lämna huset idag förutom att gå och kissa hunden, så att it's fine, men den här foundationen finishmässigt är så fint. Den är lite kladdig så den torkar absolut inte ner helt, alltså den lämnar lite av ett stick sådär, men den ser ut att sitta så fint. Nu önskar jag ju också att jag bara hade lagt primer på ena sidan så att vi kan se ett wear test då, men jag hade inte tänkt att vi skulle göra ett, så it's fine. Den här är jättefin verkligen. Det här är nog en av de finaste foundationer jag har testat ifrån Beauty Act. Och de har ganska många foundations för det här laget. Vill ni, jag har gjort det tidigare på min kanal. Där jag recenserar alla foundations ifrån ett märke i samma video. Jag har gjort flera innan, Lumene, MAC, whatever. Så vill ni ha en sån med Beauty Act, så let me know, så gör vi det i början av året. För att Beauty Act har a lot of foundations. Men den här ser jättefin ut verkligen. Superfin, alltså det funkar ju, det ser ju jag. Jag ser ju helt galen ut att blanda ihop de här två. Men jag kanske får gå på jakt efter en färg till. Men super super fin, I'm very excited. Concealer som jag då ville prata om, hur ser det ut här nu då? Det ser inte alldeles för mörkt ut eller? Jag hoppas inte det. Det ser nog bra ut. Det här är en av mina absoluta favoritprodukter också från Beauty Act. Det är deras Luminous Complexion Concealer. Och den här blir perfekt. Den har inte jättehög täckning. Men den är, jag har den här i färgen 01C. Och den är egentligen lite för ljus. Den som egentligen är min färg som jag har använt under hela det här året Beauty Act har funnits. Så har jag, ta lite spegel igen. Så den har jag tagit slut på. Jag tycker om den jättemycket. Men det här är en supertrevlig, mediumtäckande. Jag älskar den här penseln alltså. What was your name? Touch up foundation brush. Den här är så nice. Det är verkligen en tät kabuki som ändå är snäll och går lätt att använda. Nej men den här concealern är i alla fall så himla bra. Jag älskar också svampar hörni. Det vet ni ju. Jag tror inte att Beauty Act har några svampar. Men den svarta ifrån Flair är sjukt bra. Det här är Makeup Stores variant. Men den svarta ifrån Flair är
svinbra. Om ni ska shoppa ifrån Kixeluring. Någon sa till mig idag att den 4 december, då är det 50% på Beauty Act. Så ni kanske ska passa till dess att köpa. Utan det kanske är bättre att spara er själva till dess. Alltså Beauty Act är ju från början ett väldigt bra pris. Så det är inte så att ni kommer break the bank. Men det är alltid gött med 50%. Liksom. Älskar den här concealern så himla bra. Nu ska vi ta reda på om de här. För det första så ska vi ta ut puder. Har vi något mer krämigt förresten så att inte jag förstör någonting? Vad ska jag göra med de här kartongerna? Vi tar ut de här penslarna som är från julkollektionen. Gud vad fin! Alltså gud, den här puderpenseln. Jag brukar för övrigt rekommendera att tvätta penslarna innan man använder dem. Men eftersom jag vill ha mina första intryck på kanalen så vill inte jag göra det. Highlighterpensel och puderpensel. Så jävla snygga alltså. Shit! Så pretty. Nej! Vi har ju highlighter sticks innan vi tar de där pudergrejerna. Det här är två stycken flashlight highlighter stick med en dewy finish. Vi har Pearlized och Bronze Me Up. Och jag kan ju säga direkt att Bronze Me Up kommer... Vad lätta de var. Wow. Bronze Me Up kommer aldrig funka på mig. Men jag vill ju givetvis visa er skillnaden. Så jag öppnar dem. Åh. Det här är en sån här ganska typisk stick. Den här har vi sett oss ganska många märken, den här typen. Där har vi Pearl Me Up. Oj, jag tar tillbaka det där. Den här kan jag visst ta. Men gud, vad ljusa de var. Jag hoppas att ni ser. Det här är Bronze Me Up. Jättefina. Ska vi... Jag tar väl en på varje sida då. Jag blandar ut med den här kanske. Först. Ska vi se. Okej. Nej men alltså gud, den syns ju verkligen ingenting. Nu snackar vi att jag... Nu går jag hem på den här. Ja, vill man ha en väldigt, väldigt, väldigt snäll highlighter... De här. Oj, nu kommer något flygande. But they are not for me. Alltså det är ju ett lyster där, men jag vill ha. I'ma need more. And I'ma get more. Men, nu ska vi ta reda på om de här är. Nu ska vi så. Hydra Sheer Loose Glow Powder. Man är liksom så här, är du ett lystgivande puder? Är du en highlighter? Jag hade kunnat läsa pressbrevet. Jag hade kunnat läsa på Kix hemsida. But I don't know. Det här är i färgen Pearlized. I don't know what you are. But I'ma put you on my face. Och det här måste vara en highlighter eller? Åh jävlar! Grrr. Alltså kolla nu när jag tog ut mycket. Men gud, det här måste ju vara en highlighter. Nej, kanske fan inte alltså. Bländar ut sjukt fint. Jag ska se vad som händer. Jag tar powderbrushen. Nu häller jag ut asmycket i locket. Jag tar... Oh. Wow. Jag tar puderpenseln som var i det här. Jag börjar lite här på highlighterområdet. Så är det inte lika mycket kaos om det inte blir bra. Kolla den där uppe på den där. Okej. Okay. I love you. Den här... Nej men det här måste ju vara en highlighter. Kolla. Alltså jag... Det här måste vara en highlighter. Inte ens jag kan ha det här överallt. Eller? Sjukt fin i alla fall. Det här var Pearlized. Åh jävlar vad fin! Då skulle jag ha tagit highlighterpenseln. Men it's fine. Jag byter plats på dem bara. Penseln också skitbra. Jag vill se hur den andra ser ut. Jag vill se hur mörk du är. Bronze version. I love glow. Do you like glow? Okej. Okay, den är definitivt mörk. Här var jag trodde den skulle se ut, kolla. Åh! Tänker den här på typ en... Tänker den här, ni som vet, på min kompis Amira, tänker den här på henne. Okej, okay, det här är hittills det bästa. Är det någon som är chockad? Jag älskar ju highlighter. Men det här är väldigt stora burkar för att vara en highlighter. Jag pratade om det tidigare ju, att det här är en av mina favoritprodukter ifrån Beauty Act. Gud vad mycket highlight jag har nu. Och det är Hydra Sheer Loose Setting Powder. Och det är alltså då ett settingpuder som är matt. Nu tar jag då highlighterpenseln som egentligen, ja det går att använda till det här med. Och sätter lite grann under ögonen främst. Så ska vi se. Men ja, alltså
Den här penseln är också så bra. Men alltså jag är liksom inte chockad. Det här är tre, eller nu ska vi se vart jag la min ögonpensel. Det här är tre jävligt checka penslar. Alltså vi tänker vad de kan användas till. Den här kan du använda till allting. Puder, rouge, bronzer, allting. Lite liten för bronzer kanske, men du kan ju fortfarande göra det. Den kommer definitivt att hålla bra. Eller liksom så här, hjälp, jag ska bara matta ner det här lite. Snälla röra näsan nu, vet ni. Medans den här kommer gå jättebra till all typ av detaljarbete, contour, highlighter, så. Typ det bästa man kan ha till ögonen. Alltså den är ju ljuvlig. De här, så imponerade av penslarna. Alltså so impressed by the pencils. Och alltså min hand. Ja, fan, jag ser inte nådigt glowig ut. I am not angry about that at all. I'mma be fair. Det här ser jävligt nice ut. Jag hoppas att den här foundationen håller fint hela dagen också. Det ska vi ta reda på. Men nu går jag över till ögonskuggspenseln, eller ögonskuggspaletten igen. Lägger samma som jag lagt här under ögat. Och sen fortsätter vi. En får väl ändå säga att den är ganska nöjd när man har kommit så här långt. Och det är bara en produkt som är lite så här: this is not for me. Resten är spectacular om jag ska vara ärlig. Det här är så himla fint. Verkligen. Men vi ska sammanfatta sen. Läppstiften är det sista i julkollektionen. Jag tror att det bara finns tre. Jag har i alla fall fått tre från Beauty Act. Och det är Full On Drama Lipstick i Sparkling Nights, Lost In You och Make Me Dream. Och de här, hörni. Kolla för det första. They are gold! I'm excited! Jag tror att jag skulle vilja ha den här mörka på mig. Men jag tyckte att jag såg... Nu ska vi se här. Kartongerna för övrigt, så jävla fina. Men de slänger vi iväg. Jag såg på nätet att jag tror att de här är skimriga. Och that makes me a little bit scared. Låt mig se. Oh. Kolla! It sparkles! Oh my, är det bara hylsan eller är det... Nej, vad fin. Oj, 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 vad fin. Okej, okay. Det här var alltså Make Me Dream. Sedan har vi... Oh! Kolla, gud, jag vill inte använda dem. Det här är det finaste jag sett i hela mitt liv. Sedan har vi den röda, oj, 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 som heter Lost In You. Oh my, kom igen, hoppas den mörka är riktigt mörk. Åh, vad vacker. Sparkling Nights var då det här. De luktar så här klassiskt vanilj, ni vet, gud, vad ska jag ha på mig? Jag skulle vilja testa en av glossen över, bara för att jag har de där glossen. Och då är frågan om jag ska vara en tråkig jävel. Åh, gud vad fina. Jag trodde att de skulle vara mer sparkly om de var sparkly, men de här känns väldigt wearable. Vet ni vad, jag tror att jag tar den första. Jag börjar där. Det är lättare att gå till någonting mörkare än att gå från mörkt till lite ljusare. Formulan är Smooth AF. Den är så lätt att blända ut, den är så krämig. Ingen struktur utav glittret eller skimret överhuvudtaget, så att det känns inte konstigt att göra så. Men jag är inte jätteful i det här. I believe I am really really angry. Jag tror jag ska testa den mörkaste istället. Nej. Jag gillar inte det här. Jag behöver inte ens fortsätta. Färgerna är jättefint valda, men jag fixar inte det här glitter. Glitterläppen, jag gör inte det, I'm sorry. Okej, okay, de här var jättefina, but it's not for me. Alltså jag kan inte, jag vill inte. Jag kör de här istället, någon av de här. Det här är alltså Lip Boosting Serum. Och då tror jag att jag tar en av de här som har lite mer färg. Jag har ju fått tre färger där, de här kom för länge sedan. Men jag har inte kommit till dem. Det är Peaches and Cream, Berry Strong och Not So Basic. Den här tror jag på. Oj, ser typ ut som... Den såg inte alls ut som jag trodde att den skulle vara. Åh, det är i alla fall en läppapplikator. Låt oss se. Oj, tjockare också vad jag trodde. Och den luktar också så gott. Typ fruktigt. Jag tror att de här kan få följa med mig till Zanzibar. På att de har SPF 30 i sig. 100%, jag kommer att plocka ut alla de här ur kartongen. 100%, det här kommer bli en ny favorit hos mig. Alltså, nu blir jag typ arg. Att jag inte har använt de här tidigare. Jag känner direkt skillnaden på ett återfuktande läppgloss. Eller det här läppserum då. Och ett icke. Alltså I love these. Jag återkommer verkligen vad jag tycker över tid. Men alltså. I'm done. Jag har en mist.
Det här var släpptes tillsammans med hudvården nu. Och det här är deras Hydra Glow Face Mist. Brightening, Dewy Finish och Vitamin C och Niacinamid. Ja, det här är ingen setting spray. Jag gillar Beauty Axe setting spray mycket, men jag vill ändå testa lite face mist, så jag gör det. My god, I'm a be bougie. Jag ska ta min lilla fläkt. Jag vet inte större när den är, men jag bryr mig typ inte. Nej, men du vet, oj oj, jag kan fula mig med fläkten om en stund. Okej, okay. Oj. Jag har stängt inte av den helt. Eller jag råkade klicka på den en gång för mycket. Okej, okay, det finns definitivt ja och nej. Alltså läppstiften är jättefina, jag tycker verkligen det. Men alltså inte på mig. Alltså jag kan inte ha den här typen av glittrigt läppstift. Jag kan inte det, I'm so sorry. Jag hoppas att ni kanske tycker om dem lite bättre än vad jag gör. Ett av de bästa sakerna i allt det här förutom, nej, jag har lite att säga med ögonsuppaletten. Highlighterna är så fina. Alltså kolla bara min hud. Borstarna är också liksom, nej det här var inte den borsten, men ni fattar. Så jag gillade verkligen alla penslar när jag testade. Foundationen ser så himla fin ut. Alltså sjukt fin. Men jag tänker så här. Klockan är ganska mycket, som sagt den är typ kanske 12 nu. Och jag tänker att ni får en eller två check-ins idag. Jag låter kameran bara sitta här lite medan jag går och redigerar och sådär. Går ut med hunden, hänger lite. Och sen så får ni lite mer check-in. Men generellt så tycker jag att det är en jättefin julkollektion ifrån Beauty Act. Det som jag har att säga till om där med ögonskogspaletten är saker som jag redan har sagt. Jättefint färgval, jättefin allting. Skimrarna är något mesiga. Jag tycker att den här ser lite mer, kolla den här ser sjuk ut. Så jag vet inte om jag kan säga, ja, den här ser jävligt fin ut. Jag vet inte om jag kan säga rakt upp och ner att jag inte älskar den, men jag tycker att den är jättefin. Alltså min ögonsminkning är sjukt, sjukt fin. Om jag får säga det själv, nu la jag ner lite på marken. Så det här är verkligen lovande, det ska bli kul att se hur allting sitter under dagen. Så jag fortsätter min dag och sen syns vi igen om en liten stund. Åh herregud vad trött jag blev, jag satt där och gäspade. Jag glömde helt bort att jag gjorde en wear test, eller ett wear test, men sminket är på. Och det har gått ungefär 7 timmar, inte exakt 7 timmar sedan jag applicerade det här. Och jag är så trött nu, för det första så sitter ögonskuggan väldigt väldigt fint. Basen sitter också väldigt väldigt fint, men det här lösa pudret. Det kan vara så att jag applicerade lite så här, vad ska man säga, sloppelig. Men det är liksom glitterkorn över hela mitt ansikte. Och jag kan inte komma på vad det annars skulle vara än löspudret, om ni förstår. Ni ser ju här under concealern typ att det typ inte har lagt sig, det har lagt sig lite grann under ögonen. Det gör det alltid mig, oavsett vad jag gör. Så det är ett bra betyg. Alltså jag älskar den där concealern, jag tycker verkligen att den är så himla bra. Jag älskade de här lös highlighterna, men jag tror att jag måste applicera dem typ med highlighterpenseln. Som är lite mindre och, vad ska man säga, tänka lite mer på vart jag placerar det. Foundationen är jättefin. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga, mer än att den sitter jättebra. Som sagt, nu har det gått 7 timmar och jag har varit 0% försiktig. Alltså 0% försiktig. Och det sitter så himla fint. Jag älskade läppgiren. Nu har jag den färgen som jag hade på mig. Den ligger borta vid datorn för att jag har applicerat idag. Så himla härlig. Återfuktande, jättebekväm och jättefin. Jag undrar om inte de var, nu har jag bara två här då, alltså om det var det bästa i hela testet. Men generellt så tyckte jag att det var en jättetrevlig kollektion. Jättetrevliga saker ifrån Beauty Act. Läppstiften hade jag personligen skippat om jag hade liksom done it all over again. De är jättefina, men de är inte för mig. Och jag tycker att de krämiga highlighterna är liksom inte, it's not enough. Om man gillar en väldigt mjuk highlighter, vilket många gör, bara på huden så här utan någon bas, då tror jag kanske att man skulle tycka jättemycket om den här, men det är inte för mig. Det måste jag säga, det är liksom inte, it's not really my thing. Ögonskuggspaletten är så himla fin, alltså ni har varit så himla överröst med kärlek på Instagram när jag visade min look, så det kändes ju jättetrött. Som ni förstår, jättebra. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag gör jättemycket skönhetscontent. Nu framöver åker jag snart på semester, men sen återgår vi till en supernormal och superrolig period med content. Så tack för att ni tittade. Glöm inte bort att prenumerera som sagt.